Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag berätta lite grann om mina föräldrar. Min mor, hon var en riktig rebell. Hon flyttade hemifrån tidigt. Jag var 4. Hur många frågor? Sista frågan nu, Glenn. Äntligen du. På vilken plats kom Glenn i Let's Dance? Var det A, pallplats, B, ståplats eller C, vårdplats? Glenn. Blå Glenn, ja. C. C, vårdplats. Klart det var vårdplats. Ja. Ja. Visste ni förresten att Glenn, han visste inte om att det fanns något som hette dans innan han var med i Let's Dance? Ja. Då var det. Lästert här, jag befinner mig i detta nu i Gråbo. Många kända människor kommer från Gråbo. Ja, inte många kanske, men några. Ett par stycken. En. Nej. Hej på er! Idag tänkte jag låta en random hörntandsvässad illbatting från PRO:s juniorverksamhet bestämma vad jag ska göra hela dagen. Hej på dig, vad heter du? Minna. Och vad tycker du att jag ska göra hela dagen? Okej. Vi genomför en undermålig undersökning om genomsnittssvenskens alkoholvanor. Vill du vara med på den? Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Kommer en fråga här då. Ja, kör. Om du fick välja mellan att vara spiknykter under ett helt år eller att gifta dig med Alexander Bard, vilken färg hade du då valt på brudklänningen? Vinröd. Tror jag det passat det. Min far fick reda på att jag fanns när jag var 7. Och då bodde jag ändå hos honom.